Hej allesammans och välkomna till en ny video. Jag var nyligen på GKs Ullared och idag så ska vi göra ett full face med smink därifrån. Jag har typ ett full face, alltså inte riktigt men nästan. Och jag tänkte att vi helt enkelt skulle köra ett full face ifrån Ullared och jag är taggad. Det finns en del saker som jag liksom typ aldrig har sett ens, vilket makes me very excited. Det första som jag tänker prata om är den här. Det här är svampar ifrån So Eco. Och jag har gillat den här svampar tidigare, men det här var nya färger. Jag vet inte om det betyder att de är nya, förstår ni? Alltså att svamparna i sig alltså har typ en ny, vad ska man säga, formula eller liksom så. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle gå och blöta en av dem. Ska se om de känns likadan. Gud, det gjorde de inte. Det är ju ett, en duo. Ja, de ser lite annorlunda ut också. Jag tror jag går och blöter båda så får vi se om jag tycker att det är någon skillnad när de är blöta. Det brukar det vara. Så det ska jag göra alldeles strax. Men först så ska jag bara lägga lite hudkräm så att huden är återfuktad. Jag har två alternativ. Båda är alternativ som jag har använt 1000 gånger och älskar jättemycket. Men båda har varit slut hemma. Jag har nämligen köpt Niveas blåa burk och Skinfood från Veleda. Båda de här krämerna är fantastiska under smink. Speciellt om du är torr. Alltså jag tror att ni allihopa har sett de här produkterna liksom typ 1 miljard gånger. Och jag köpte den stora Nivea burken för att jag gillar också att ha den på kroppen. Speciellt när jag ska åka någonstans. Alltså jag brukar, åh gud, det luktar så gott. Ni som liksom brukar använda Nivea, ni vet. Men då brukar jag lägga över en liten burk, så har jag både till ansiktet och till kroppen. Och den här är så rik och härlig. Perfekt typ, ni vet, så här. Du vet runt, alltså hela ansiktet givetvis gör jag som är torr. Men på alla torrfläckar. Geni, kostar typ ingenting, speciellt Ullared. Sen har vi ju en riktig klassiker. Det här är Veledas Skinfood. Och det här är alltså en hudkräm. Det finns Skinfood Light. Det finns massa olika produkter numera i Skinfood. Men om ni någonsin har blivit sminkad av en makeupartist så är det väldigt stor chans att ni har sett den här produkten. För det här är en makeupartist favorit och har varit liksom, jag vet inte, väldigt länge. Jag inser att jag behöver sätta bak mitt hår. Undrar om jag har en liten klämma här, det hade jag. Jag har kört en snedbena à la Margareta 2014 idag. Du vet, jag är ju en millennial så att säga. Men det här är verkligen en staple. När jag själv har jobbat som makeupartist så har jag använt den här otroligt, otroligt mycket. Det som är negativt med det här, om man tycker att det är negativt, det är att det är ganska mycket. Det här är en organisk, ekologisk produkt. Fullt typ så här naturlig, om ni vill kalla det det. Och den har också därför en ganska tydlig och stark doft. Som gör, jag tror att jag tar den här i ansiktet ändå. Den här är så härlig. Ja men den har eteriska oljor i sig. Och är man lite känslig mot parfym eller oljor, eteriska oljor, så kommer ni kanske ha ett lite problem med den här. Skinfood original är väldigt, alltså ni ser konsistensen. Den är liksom, it's thick. Men den sjunker in jättefint i huden. Och det är verkligen en dunderprodukt under makeup. Alltså jag kan inte säga någonting annat än att det är en riktigt sjukt bra produkt. Under smink, som sagt, speciellt om du är torr. Men även annars så är till exempel Skinfood Light, som är, den är lite ljusgrön i förpackningen, är helt fantastisk på en hudtyp som inte är lika torr som min. Så ja, båda de här krämerna är dunder under smink. Så jag smörjer in den och så ger den en liten chans att smälta in i huden. Båda de här är ljuvliga. 10 utav 10 för mig. Jag går och blöter svamparna lite grann och sen kan vi prata om grejerna. Det blir bra, va? Ska vi svinka oss? Om ni inte prenumererar än, glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Jag gör massor av skönhetscontent, men jag vloggar också en del. Åker till Ullared, gör hauls, you guys know it. Om ni inte har sett haulen ifrån Gekko så borde ni verkligen titta på den. För jag köpte så mycket fina saker till vårt hus, vilket jag är väldigt taggad på. Nu springer jag och blöter de här, så fortsätter vi.
Okej, jag blötte de här. Jag skulle definitivt säga att det är lite skillnad. Den här är lite mjukare, ganska mycket mjukare. Den här tror jag är mycket, mycket lovande. Jag gillar tanken på den här också. Båda är bra. Jag tror att du kan komma tycka om båda. Men den här är lite, lite mjukare än den mörkgröna. Älskar färgerna på svamparna. I love that for us. Okej, jag har köpt lite mer saker än bara smink som jag tänkte att jag skulle dra igenom i den här videon. Men jag tänker att vi börjar med bryn. Det här är en produkt från Maybelline som jag aldrig har sett innan. Det här är Maybellines Express Brow Ultra Slim Pencil i Medium Brow. Köpte jag. Och jag har redan lagt i, som ni ser, brungelé eller vax i mitt bryn, för att det fanns inga nya brynvax som inte jag hade testat. Och jag har ju använt min favorit, det är ju Brow Game Cosmetics, deras vax. Jag länkar den här nedanför, för att ni är så många som brukar fråga hur jag gör mina bryn. Det är en liten spolig luring som jag egentligen inte behöver, för att jag har ju redan vax i brynen. Men det är verkligen en tunn penna alltså. Jag undrar om den här har utgått och de säljer restgrejerna på Ullared. Det är inte ovanligt, det betyder inte att de är dåliga eller något sånt. Utan det är bara det att när de har mycket av en produkt som de kanske inte säljer i vanliga butiker, eller de har ett överlager av någonting, så kan det hamna på GK. Så jag vet inte om det här är en sån produkt, för jag har verkligen aldrig sett den någon gång. Och jag tycker väldigt mycket om Maybelline. Men hur som helst så ska vi se om jag får någon färg av den. Färgen ser ut att kunna vara ganska bra för mina bryn. Och jag har ju väldigt täta, och jag har färgat dem relativt nyligen, sista veckorna någon gång. Så de är ganska mörka. Men jag har lite små glapp som jag gärna fixar ihop. Oj, det är typ inte så, den är typ inte så pigmenterad. Jag ska se, här borta har jag mer av ett glapp. Ja, och sen fyller absolut i lite grann. Ja, kanske. Jag gillar att den är så himla himla tunn, för den är väldigt väldigt tunn. Tänk typ Browies från Anastasia Beverly Hills eller någon annan, ni vet, så riktigt tunn penna. Och den täcker igen de här små hålen bra faktiskt. Okej, jag hatar den inte. Jag vet inte om jag älskar den. Och brynen blev typ rätt bra ändå. Det är en trevlig penna. Det är inte det. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalar för den här. Men det står kanske i bild faktiskt. Jag har ju kvittot här någonstans. Ja, trevlig ändå. Jag gillar den faktiskt. Det var en sak som ni bad mig att köpa när jag visade på Instagram. Att jag var på GKs. Då var det typ tre stycken som skrev att jag skulle köpa den här, för att de trodde att jag skulle älska den. Det är La Rive. Det är ett typ såhär dupe parfymmärke, alltså ett ganska billigt parfymmärke. Finns på H&M också, lite så. Kanske på nätet också, i så fall länkar jag det här nere för givetvis. Men det här är deras Happy Vibes Body och Hair Mist. Och det var flera. Åh, jag har inte doftat på den innan direkt. Vi ska se här. Oj. Okej, varför det var så att ni tyckte att jag skulle köpa den var för att den luktar. Jag har ju sagt det på min Instagram när jag pratade lite mer parfym. Att jag har blivit besatt av, ni vet, riktigt, riktigt rena fruktparfymer. Och den här är så, det är som en, alltså gud, det är verkligen en fruktbomb. Undrar om den här sitter bra, det är ju bara en body mist. Men ibland också så vill jag typ inte ha parfym så länge. Utan typ såhär, det gör ingenting att det inte är en parfym som håller i 8 timmar. Här luktar jättegott. Luktar jättegott verkligen. Superfruktigt. Inte vaniljigt, inte blommigt, bara frukter. Jag kan inte säga vilka frukter, men det luktar jättegott i alla fall. Jag köpte också faktiskt 2 parfymer när jag var där. Och det här är till någonting speciellt, men jag tänkte att vi kunde öppna dem ihop. Det här är Britney Spears Midnight Fantasy och deras OG Fantasy. OG Fantasy har i alla fall jag haft när jag växte upp många gånger. Men jag ska göra en liten serie. Det kommer inte komma riktigt än, för att jag håller på och sniffar och köper och dupar och hit och dit. Jag ska göra en serie i alla fall med parfymer framöver. Så här ser ju Fantasyn ut för er som undrar. Och sen så Midnight Fantasy är samma ju, fast den är mörkblå. Och den här vet jag inte om jag någonsin har haft. Alltså Britney Spears parfymer måste ju vara det mest lyckade. Ja, det skulle vara Paris Hilton då kanske. Så här kändisparfymmärket som någonsin har släppts typ. Kolla vad vacker. Jättevacker. Jag undrar vad, det stod inte någonting om vad doftnötterna var i den här.
Britney Spears is a trademark licensed by Elizabeth Arden. Det visste inte jag. Ofta är det de som producerar de här. Spännande. Mm. Nej, men så de här köpte jag i alla fall och de var väldigt, väldigt billiga. Jag dubbelkollade batchcoder i butik så att de verkligen var äkta. Men jag tror inte att GK säljer fake saker. Men jag ville ändå dubbelkolla för de var så otroligt, otroligt billiga i butiken. Men det var de i alla fall. Batchcoderna var bra. Något gamla kanske. Alltså, de var ganska länge sedan de var producerade. Men hur som helst så köpte jag de här. Jag ville bara visa dem i alla fall. Gud, den här bodymisten luktar så sjukt gott. Men förvänta er lite mer parfymkontent under 2024. För att jag älskar ju parfym. Alltså jag gör verkligen det. Men jag har bara inte riktigt kommit på ett sätt som gör att ni också tycker om att titta på parfym. Men jag jobbar på det. Jag har någonting roligt in the works. Så vi får se om det blir bra eller inte. Sista grejen som jag köpte som jag tycker är värd att ta med här innan vi börjar faktiskt testa sminket. Det är den här. Det här är också någonting som jag absolut älskar. Det här är från ett brittiskt märke som heter Soap & Glory. Det är deras Call of Fruity. Ni som, det här är bodybutteret. Det fanns fler produkter, ni som vet, ni vet. Alltså, det här har varit en av mina favoritdofter så länge. Det har varit med i årsfavoriter, alltså vi pratar ganska många år sedan tillbaka. Årsfavoriter, alltså jag älskar detta märket så jävla mycket. Jag älskar den här doften, den här deras absolut bästa doft. Och förr så tvingade jag folk att köpa hem det i bulk varje gång de var i Storbritannien. För Soap & Glory är som sagt brittiskt. Och jag kan inte ha med den här, jag vill ta lite på droppen nu alltså. För det första så är också konsistensen, ni vet, så här riktigt tjock och fet på de här bodybutterna, vilket är nice. Och jag behövde egentligen absolut inte en till kroppskräm kan jag säga. Jag har plenty av öppnade. Men den här är bara så himla god. Jag har aldrig varit med om en fruktdoft som är så god som den här. Den här kommer vara ljuvlig tillsammans med den där La Rive bodymisten. Åh, gud, så den här måste ni, går ni på GK så måste ni köpa den här. Om ni gillar så här fruktiga, väldigt söta grejer. För det är fucking unbelievable. Vad bra det är. I verktygsmässigt så har jag också köpt två stycken puderpuffar. De här var jätte billiga, jag förstår varför. Det här är såna här, du vet, som är lite mer, jag vet inte, lite mer sammetiga än de jag gillar. Jag vet inte hur jag ska förklara. Det här är min favoritpuff, det är LO Cosmetics puff. Och det här, så här ser de här ut. Dupe alert, lite mindre, lite styvare. Men tillräckligt mycket packning i, om man säger, skummet inuti. Som gör att det faktiskt plockar upp produkt. Så I'm excited, det ska jag använda på pudret. Okej, let's go. Jag har ingen primer. Däremot så tänkte jag att jag kunde köra lite. Jag vill bara säga att den här också, för det är många packar nu. Är ju, alltså absolut en förberedande produkt. Men jag tänkte att vi kunde köra lite utav setting sprayen. Jag har testat den här från Teknik förut. Men det här är dewy setting spray. Och jag tänkte att vi kunde spraya lite på ansiktet. För att göra ansiktet lite klibbigt. Okej. Hella. Åh, luktar kokos. Undrar om det här, nu ska jag se här. Undrar om det här ska vara en dupp på den här. De doftar lite likadant. Jag kan säga dock att det här är ju, gud, det är mycket tankar nu. Det här är Anastasia Beverly Hills dewy setting spray. Men jag vet inte, men däremot så kan jag säga att den här är så liten, även om den är billig, så är den inte i lite pris, speciellt mycket billigare typ än en vanlig setting spray. Så don't be fooled, så där kan det också vara lite brand. Men jag låter den sjunka in lite grann, så ska vi köra en BB cream faktiskt. Okej, hej hopp, let's go. Jag vill för övrigt säga att min hud känns ganska klibbig efter den där setting sprayen. Det är ju bra under, men jag vet inte om jag kommer älska det som själva typ över sminket. Så. Men vi ska köra den här, alltså kommer ni ihåg det stora haveriet med den här Magic CC creamen. Men det här är alltså Magic BB creamen ifrån L'Oréal Paris. Och när jag testade CC creamen då för, jag tror att det var i en normal video. Men det här är alltså en BB cream från L'Oréal. Och jag hoppas att den här, ah, det är en sån här vit, ni vet, som, jag hoppas att den här inte är så mörk. Vi ska se. Oj vad rosa den är. Ja, den här är i alla fall inte lika mörk som den där CC-creamen var, kan vi ju säga. Den här verkar ju lovande. Okej. Okay. Jag kommer använda svamp, men jag slår ut de här små pigmentkluttarna. Jag vill säga det angående en sån här produkt, att de är inte
färganpassade till din hud, utan det är bara det att pigmentet ligger i som små kapslar. Jag tar den här svampen. De ligger i som i små kapslar. De bryter upp när du liksom rör på produkten. Oj. Den här var jättefin. Som sagt, jag hade inte så höga förväntningar, för den här CC-creamen var så himla dålig. Men det var så många som sa att ni gillar den här BB-varianten ifrån L'Oreal. Och den här finns ju även i vanliga butiker eller så. Jag ska ta lite mer här typ i mitten av ansiktet, tror jag. Det här är verkligen en lite fel underton för mig. Alltså, den är lite rosa. Men I can use it, it's fine. Finns inte i jättemånga färger, kan jag säga. Typ 3. Vilket i sig är katastrof förstås. Den är rätt matt. Trots att jag har den där fantastiska Veleda under som gör att man ser så lystig ut, så är den väldigt, väldigt matt. Och det vet inte jag om jag tycker om. Du, kan du avsluta en tanke, Margareta Gräs? Men den här var ju fin. Jag skulle säga lätt. Alltså någonstans mellan lätt och medium täckning. För den har definitivt täckning. Ganska mycket av min rodnad och sådär. Blir lite blurrad. Den sitter fint. Den är inte speciellt lystig, utan den är ganska matt. Och det känns spontant som att den skulle torka ner ganska fint. Så jag tror att den här tycker jag mycket, mycket bättre om än CC:n. Den var ju katastrof. Det står också att huden kommer att se bättre ut efter 2 veckor. När man använder den här. Så det är lite hudvård infused kanske. Men fint tycker jag. Färgen är inte 100% perfekt. Men jag tror inte att det kommer vara någon katastrof när vi väl har applicerat allt det andra. Helt enkelt. De här produkterna hade jag aldrig sett innan. Det här är från märket Technic. Och det här är deras Banana Bright Lowlighter. Och jag kommer använda den här som concealer. För det fanns ingen concealer som jag inte så. Men tänk att den kanske inte har lika mycket täckning. Utan det är mer av en typ uppljusande produkt. Och sen så har de deras Banana Bright Loose Powder. Och de här givetvis går ju, som ni förstår, hand i hand. Så de här ska vi testa idag. Nu är jag lite rädd att jag kommer uppleva som väldigt att det blir fel färg. Eftersom den här obviously är lite gul. Den heter Banana Bright. Jag vill också lägga lite här, det är som mörkast. Jag har ingen ögonskuggfas förresten. Jag lägger över hela locket. Because I don't have any. Eftersom basen var lite rosa och den här nu är lite gul, så är jag orolig över, okej. Det här är definitivt, jag vet inte varför de har kallat det en illuminator, för det här är, eller inte illuminator, men en lowlighter. För att det här är ju definitivt bara en ljus concealer med en gul ton. Och då, det säger jag som någon som verkligen gillar Technics concealer. Oh, hoppas att den här blir lite, alltså att pudret är så att det här blir lite mörkare, för det här var ju hella ljust. Men jag ska ju ändå lägga mer smink sen, så det löser sig väl. Ibland ser man alltid lite galen ut i de olika stegen. Jag gillar svampen jättemycket. Jag tycker att det är en jättefin svamp. Det fanns massor av verktyg för från Brushworks, så Eco, deras egna märken. Och jag har testat massor av borstar tidigare i mina tidigare rullarättsvideor. Och de är lite som det alltid har varit. Förstår du, typ så här. De funkar, you can make it work. Det är bra om du ska börja sminka dig eller absolut har en lägre budget och inte vill lägga pengar på penslar. Men det finns väldigt mycket bra penslar på marknaden idag som är väldigt, väldigt billiga. Som är otrolig kvalitet, som Hiccup Flare och så vidare. Och köper dem en gång att ta hand om, så kan du ha dem resten av livet. Så därför så tycker jag att svampar på GKs blir inte liksom riktigt lika populärt som för några år sedan. Den här concealern var ju faktiskt riktigt fin, eller? Den kommer ju bara i en färg, för det ska ju vara en lowlighter. Det är fin tycker jag. Imponerad, men återigen, alla concealer som jag har testat ifrån Technic, det brukar vara en av mina favoritprodukter. Technic finns ju också på typ Dollar Store och typ så. Så jag har gjort mycket så här videor där Technic är involverat. Och den här var supertjusig faktiskt. Vi ska se här om jag kan få det här Banana Bright-pudret att funka. För det här är ju säkert väldigt, väldigt gult. Vi ska se här om jag får inte tag i den här lilla flöpen. Okej, vi ska se. Jag tar den här lilla puderpuffen nu då. Oj, vad mycket puder det var uppe på själva grejen. Det är definitivt gult pudret. Men den är inte super, super gul. Bara gul. Gul! Jag ser till att ta, jag lägger inget på locket. För där ska jag lägga ögonskugga sen, så jag låter det vara så länge. Ja, hela gult. Jag vill säga det att om man har en gyllene underton eller så, så kommer ju ett bananpuder vara supertrevligt.
För det kommer ju att ljusa upp härligt och så. På mig kommer jag nog mest bara se gul ut. Speciellt när jag har en lite rosa tonad bas. Den här väldigt, väldigt hård. I don't like it. Jag tar jättelite puder på penseln så att det glider bättre. Okej, okay. Jag vet att det står bananpuder, men jag hoppades att den skulle vara lite mindre gul faktiskt. Kanske inte ser katastrof ut, men inte heller det vackraste jag sett så att säga. Dock måste jag säga att formulan känns bra. Och jag tycker att puder och concealer generellt gör teknik ganska bra. Speciellt för den låga prislappen det är, så jag var typ lite taggad på att de här skulle kunna funka bra. Och jag tycker definitivt att den funkar, inga konstigheter. Vi ska se sen hur allt känns ut när det är färdigt. Ibland kan det se lite oklart ut innan man är färdig. Innan vi har klart basen så tänkte jag att vi skulle ta ögonen. Och jag har den här paletten ifrån Teknik som heter Unconditional Pressed Pigment. Och det här ska very obvious vara en dupe på Huda Beauty. För den har den här krämskuggan som vi allihopa hatar. Jag vet inte varför den här är med här. Som de har i en av sina paletter. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu bara för det. Och jag är taggad på den här. Jag tycker att den ser fin ut. Men jag tänker att jag ska vara lite tråkig idag. För att jag har testat så många teknikpaletter. Alltså jag vet redan om att jag kommer tycka om den här. Så pass mycket att jag tycker typ att den är värd prislappen. Men det är ingenting special. Det är så varje gång jag testar en teknikpalett. Och jag har testat säkert 50 genom åren. Så här ser färgerna ut. Vill ni ha en liten... Alltså jag vill swatcha de här. Ooh, kolla den. Oh wow. Okej, vi kanske måste ha lite skimmeluring i alla fall. Men det ser annars ut som en ganska typisk teknikpalett. Men jag har också den här, ni vet att jag älskar Isadora. Och när jag frågade då återigen på Instagram så var det jättemånga av er som sa att den här var jättebra. Jag ska bara få bort plasten. Det här är alltså en gelpenna ifrån Isadora. Det är deras Perfect Contour Kajal Waterproof. Och det här är alltså en dark brown. Den ska tydligen vara sjukt vattenfast. Alltså, jag tänker inte direkt hoppa i poolen idag liksom. Så att vi kan inte testa super mycket. Men jag tänker att jag kan avgöra om jag tycker att den är liksom nice eller inte. Jag bländar ut lite concealer här på ögonen. Och sen tror jag att vi gör en liten... Oj, vad pigmenterad. Vi gör en liten eyeliner. Och när jag säger liten så menar jag givetvis stor. Cause I'm that girl, så att säga. Och sen fyller jag ju bara i hela vägen ner till fransarna. Det här är ju viktigt när man gör en eyeliner, vare sig det är med skugga eller en flytande eyeliner eller en kajalpenna. Att man går hela vägen ner till ögat så att det inte blir ett glapp. Och helvete vad pigmenterad den var. Ska se om jag har någon bra pensel. Jag tar den här, det här är en Kaja-pensel. Den heter E16, eller lite avskaft. Och sen bländar den. Gud, den här var så pigmenterad. Jag förstår precis vad ni menar med att den här var lätt att jobba med. Den är så otroligt pigmenterad. Jag förväntade mig inte det. Jag vet inte varför. Jag har aldrig sett den här produkten ifrån Isadora någon gång. Jag vet inte what I've been missing out. Men gud! Den är jättefin. Jag kan bara göra kanten lite mer rak eftersom jag redan har gjort basen. Okej, den var... Så ni vad enkelt det var? Jag skulle lägga skuggor på sen så det behöver inte vara 100% perfekt. Alltså ser ni vad krämig den är? Jag behöver inte trycka någonting. Den bara... I'm in my place. Det är sällan jag blir chockad över en kajalpenna. Kajalpennor är oftast relativt lätta att göra tycker jag. Det finns många bra för många märken. Men den här var ju absolut... ljuvlig att jobba med. Okej, jag förstår vad ni menar hörni. Jättepigmenterad, jättelätt att jobba med. Taggad på att se hur den sitter senare. Nu kör jag en liten pensel här, det här är en hiccup. Och sen så tar jag... Jag tror att jag tar den här först. Och den börjar jag först börja klappa lite på kanten. Det är bara för att det inte ska bli en så mörk kant, eller... Vad heter det? Mörk kant ska det bli. För att det ska bli en så hård kant. Okej, okay, wow. Pop off, GKs. Ljuvlig.
Jag önskar att Gekos tog in fler märken så vi kunde göra fler spännande testvideor. Jag bländade, hade också en hiccup, deras blending brush från Classic Sittet. Sättet. Nu ska vi se. Så att den är bländad. Jag vill bara att den här ska vara perfekt bländad. Gud, jag älskar det redan. Jag vill bara att den ska vara perfekt bländad innan jag ens går in med nästa. Men det går så himla smidigt den här. Jag tror att jag tar den här. Top. Jag kanske blandar i lite utav den här. Lite lila-ish. Och sen bländar jag överst. Över den här liksom. Gud, det är bra förklarat idag. Gör så här, snurra på det. Men ni förstår nog. Ni ser ju vad jag gör. Oj, oj. Okej. Jag älskar den här paletten också. Perfekt kalla färger. Om ni gillar kalla färger. This is the way to go. Den här finns kanske på typ dollarstore och har normal teknik. Och så också. Hoppas det för er skull som gillar den kalla ögonskuggan. Den här är ljuvlig. Kolla bara. Damn girl. You got this. Jag tänker ta första penseln som jag använde. Och så tar jag bara lite skugga. Och så den här mörkaste som jag använde först. Och sen lägger jag bara lite grann för att... Ser ni skillnaden? Alltså jag tycker att det här ögat ser mycket mer färdigt ut liksom. Jag förstår inte hur mycket människor det är som inte lägger ögonskugga under ögat. Alltså jag förstår inte. Jag förstår inte. Jättefin. Skulle vilja ha lite skimmer, men jag skulle bara vilja ha lite. Jag tror att jag tänker ta den här lite champagnega och ta det på fingret. Och sen så försöker jag att vara så lätt på handen som jag bara kan. Alltså förstår ni? Alltså nu snackar vi, den här är så pigmenterad, men jag vill bara ha ett, så här lite. Det räcker liksom. Bara för att få lite textur. Jag vill bara ha så lite. Jättefina skimmer, den här måste jag göra någon mer look med. En lite mer spännande look kanske. Men de där duochromen som var så fina. Okej, pop off. Alltså jag älskar det. Och hur gör ni? I love it! It's so good! Den där kajalen är jag helt dödligt imponerad över. Jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den. Det här är den bästa i den här videon, det kan jag säga. Förutom de sakerna som jag visste att jag älskade. Av de nya sakerna, I love this. Jag måste titta om de här fortfarande finns på i Isadora sortiment överallt, för i sådana fall måste jag köpa fler färger. Okej, idag tänkte jag att vi skulle skita i fransar, så jag tar fram min lilla fransböjare. Och idag ska vi testa en fan favorite som jag inte har testat. Eller jag vill säga så här, jag kan ha testat den någon gång, men jag tror inte att jag har testat den här mascaran. Jag sökte på min kanal, jag försökte, du vet, ta reda på verkligen om jag har testat den någon gång. Men mascara är en sån här grej som jag nästan alltid använder fransar. Jag bryr mig inte jättemycket. Jag vill att de ska sitta bra, jag vill att de inte ska smeta ut och någon och så vidare. Men that's about it alltså. Men det här är ju en fan favorite. Det här är ifrån Telescopic-serien ifrån L'Oreal. Och det är deras False Lash Telescopic. Det är en av de nyaste varianterna i Telescopic-serien. Och när jag var barn, tonåring, ung vuxen, någonstans däremellan. Telescopic har alltid, alltså originalteleskopiken som är typ lite mer guldig, mässing, nej jag vet inte, men ni förstår, en annan förpackning, originalteleskop i alla fall, det har varit liksom all the jam. Alltså jag pratar, du var coolast i skolan om du hade L'Oreal Telescopic. Och det här är alltså en ny generation som heter False Lash. Och den ser lite annorlunda ut. Oj, det här är mitt hår. Hihi. Den ser lite annorlunda ut än sin syster. Jag tror att de har några fler varianter av den här, men vi ska helt enkelt se om jag tycker om den här. Alltså som sagt, Telescopic är en jättebra mascara. Jag har använt den ganska mycket faktiskt. Inte på väldigt, väldigt länge nu. Så mina preferenser kanske inte riktigt går... Oj! Okej, pop off. Och nej, ska det bli mitt nya hang-up-grej nu. Det är någon som jag följer på TikTok som säger så varje gång jag gillar någonting. Pop off! Fuck, jag är så jävla copycatet, jag kan inte låta bli. Jag konsumerar ju antagligen mycket mer sociala medier än vad jag skulle våga erkänna. Eller det vet jag att jag gör.
Så jag får skämmas lite. Alla såna här jävla uttryck kommer från någonting. Alltså från någon annan som säger något som jag tycker om. Och så fastnar det i min hjärna. Det är som en sång som fastnar. Den här är jättefin. Jag plockar upp varenda liten frans. Alltså vi snackar varenda liten frans. Det är ingen typ av spindelfrans så långt ögat kan nå. Så de är så separerade. Och den här lilla borsten plockar upp liksom... I don't fucking know. Skitbra. Alltså den plockar upp så himla fint. Alltså jag har ju då... inte speciellt mycket bra egna fransar. Och nu ska jag skärpa mig med fransserum igen. Jag har börjat testa Wow Brow ordentligt. Den som Lisa Borg är ambassadör eller vad man ska säga för. Den här gula ni vet. Och nu ska jag vara jättenoga. Jag har precis börjat så jag vet inte riktigt än. Men jag har hållit på kanske 2 veckor. Jag återkommer. We'll see. Eller jag kanske har... spelar ingen roll, jag ska sluta tjata om det. Jag återkommer om jag tycker att det är bra. Den här mascaran däremot vet jag redan att jag tycker det är bra. Okej, jag har lite olika saker till mitt ansikte. Jag har bland annat en sculptingpalett ifrån Teknik. Jag har en bronzer ifrån Lumene. Och jag har en highlighter ifrån Precision Formula. De här är lite halvfusk för att Lumene har jag testat innan de bytte förpackning. Jag vet inte om de har gjort om den eller inte. Men där är för Natural Glow Bronzer. Och den här Butter Highlighter formulan har jag testat, men inte den här färgen. Fan alltså, jag kanske inte har testat. Alltså de har både blushes och bronzers givetvis i den här, men gud. Oj, nu stoppade jag locket i den. Goals. Men den här, är det kräm? Jag vet inte om jag har testat den här eller varför det. För att jag har nog inte testat någon som har ett sånt där avtagbart lock. Utan jag har bara testat blushes och bronzers. Ah ja, whatever. Jag börjar med att skulptera lite grann. Hur den här ska kunna skulptera ett skit undrar jag. För det här är ju inte en contour. Åh nej. Det här är en bronzer. Och då kanske man inte ska kalla den skulptering för folk fattar inte. De enda som kommer fatta skillnaden är ju... makeupartister och de köper inte Teknik tror jag. Till sina kit. De behöver inte heller en... Åh gud, kolla vad smutsig. Ja, aldrig. Whoop. Den här vill jag inte använda mer. Den här kan ni skippa. Jag har till och med en mattbas och den här ser ut som röv. Okej, den här skiter vi. Kanske ska ta lite ut den här. Jag tar en ren pensel här av den här under eye pudret. Och se om jag kan få bort det här gula lite grann. Det var inte riktigt min vibe om jag ska vara helt ärlig. Ja, det blev ju redan bättre. Jag tar lite mer av det här matta pudret. Jag kommer vara hella matt idag, men... settingsprayen kanske räddar det i slutet. Och det blev i alla fall bättre. Men nej, den skippar vi. Jag har inte tid för sånt där drabbel. Oh. Klistermärken på allt. Alltså jag vet att det är bra, då vet jag ju att de inte är någon som har pillat i dem. Men när man väl sitter här så blir man ju tokig. Mig kan man ju aldrig göra lycklig. Saker är inte plomberade nog, saker är för mycket plomberade. I don't even care. Jag tänker ta en av mina favoritbronserborstar någonsin. Det här är en Kiko 07. Och ladda upp den här. Gud, det ser ut som en riktigt bra bronserfärg på mig. Ska vi se här. Om jag kan make it work. Oj ja. Oj oj oj. Alltså jag älskar ju Lumene. De släpper, de har så mycket bra produkter i sitt sortiment. På mig som är blek som ett litet spöke. Så är färgerna perfekta. De har blivit bättre på mörkare färger också vill jag säga. Det finns fortfarande en liten väg att gå där, eller en ganska lång väg. Men det är verkligen stor skillnad de senaste 2 åren som har gått. Men för mig som då, om jag tänker bara ur ett egoistiskt perspektiv, så är ju Lumene ett perfekt märke för mig. För här finns allting som jag kan tänka mig att behöva. Och jag gillar ju Lumene jättemycket. De är fantastiska på baser, de är fantastiska på bronzers, blush. Mascaror om ni har känsliga ögon är Lumene. Så bra. Nej men Lumene gör ju helt sjukt mycket bra produkter. Fin bronzer. Tyvärr så la den sig lite patchy. Där jag hade lagt kontor redan för den hade varit patchy. Men det är som det är. Jag kan inte göra så mycket åt det. Har jag inget blush i hela universum att ta på mig? Vänta. Bara för att gå in i temat. Det här är en av mina favoritblush. Det här är Lumenes Nordic Glow Blush. Och den här har vunnit mina årsfavoriter. Det här är alltså inte någonting nytt. Men jag hade tydligen inget blush här. Från Gekos. Det fanns väl ingenting nytt. Och jag tog, det finns, det här är Berry. Eller?
Ja, Berry Glow. Och sen finns det också en som heter Coral Glow. Det är alltså en varm och en kall. Och det här är en av mina absoluta favoritblush. Jag är ju en krämsminkare. Eftersom jag är så torr så föredrar jag nästan alltid krämer. Men de här blusherna är så himla fina tycker jag. Älskar! Och så nu highlighter då. Jag är taggad nu. Hoppas inte den här kommer... Oh, hoppas inte den här kommer bli åt helvete vit eller på min hud. Oh, oh, we have highlighter. Highlighters in the house. Men gud. Oh my goodness. Men gud. Den är jättestark. Dock, om du har någon, och då menar jag någon som helst textur i huden, med andra ord du är över 19, så kommer den här att framhäva det. Jag vet inte, jag ska se om ni kan se. Jag ska bara göra det så fint som det bara går, så att jag inte, så att ni inte tänker att jag bara inte har gjort klart den. Men alltså jag tror att ni ser, jag vet inte om jag gör det. Åh gud vad gul jag är i ansiktet. Den är så texturerande. Alltså jättefin highlighter med mycket mycket lyster. Men det ser ut som att jag har jättemycket textur på i ansiktet och jag har inte det. Gud vad det blev mycket på hakan. Aj. Vet ni vad, den här tycker jag nog inte om. För att den är hella mycket textur. Nej. Det är bra. Då förstår jag varför jag inte har testat den. Det skiter vi. Nu kör vi en liten sprits av den där setting sprayen. Över allting. Åh! Oh! Och sen låter vi det torka. Medan vi låter setting sprayen sjunka in så tar jag lite ut den här. Det här är Cloud Pout ifrån Wet n Wild. Och hela Wet n Wilds sortiment finns. Det här är ingenting. Jag ska ha en så här rosa. Vänta, jag ska ha en mer mutad färg. Hela Wet n Wilds sortiment finns på Gekos. Och det är ju verkligen någonting som ni borde kika in på. Det här är Cloud Pout Marshmallow Lipmus i alla fall. Och det här är färgen Cloud Chaser som jag tar nu. De har också allt så jättepigmenterat ut i den här looken tror jag. Jag tror att jag tar lite mindre, förstår ni? Så att den inte ser lika skrikig ut. De här älskar jag i alla fall. Alltså de här är ljuvliga, de är så bekväma, de är så fina. Några utav de lite mer varmare färgerna, eller vad man ska säga, har jag använt alltså så sjukt mycket. Jag älskar Wet n Wild, jag tycker det är ett utav de bästa marknaden i den här prisklassen. Eller nej, i prisklassen så tror jag att Wet n Wild är det bästa märket. Alltså det är så bra. Men lite grann så här så blev det fint till. Men det, annars så fanns det verkligen, alltså jag försökte hitta en läppprodukt i hela stället som jag inte hade testat innan. Men jag hittade ingen. Så I don't know. Setting sprayen har typ sjunkit in. Det gör att jag har fått mycket mer lyster och liv i huden. Men jag är klibbig och därför så tror inte jag att jag gillar setting sprayen heller. Så är det med det. Jag släpper ut håret. Och så sammanfattar vi. Bara bing bara bong och sminket är färdigt. Och jag måste säga det att jag tror inte någon hade gissat att jag hade smink på mig bara från Gekos. Däremot, jag vet inte om ni ser det. Jag vet inte om jag ser det eller om jag hittar på. Jag måste undersöka innan jag säger någonting. Så kajalen smetar av sig. Jo, det gör den. Åh nej. Ja, det var ju synd då. Det är väldigt varmt i det här rummet när jag spelar in idag. Och kajalen har redan smetat av sig. Så det är ju ett litet minus. Det kan också vara tekniskt sett mascaran eller så, gissar jag. Men ja... Ah. Kanske bara vara ögonskugga när jag la på lite nytt. Vänta, låt mig undersöka en sekund. Okej, jag tar tillbaka vad jag sa nyss. Jag tror faktiskt att det var ögonskuggan som jag la på allra sist för typ att mörka upp franslinjen lite. Som hade smetat av sig. Jag tror inte att det är kajalen. Jag ljög, men oavsett så älskar jag ögonsminket. Jag tycker att det är så fint. Jag vet redan att jag älskar många av de här produkterna. Som jag liksom slängde in som läpppouten ifrån Wet n Wild och så. Men generellt godkänt. De sakerna som jag tycker då är allra mest värda att titta på. Lumene, Wet n Wild, mascaran jättefint. Jag måste säga att jag verkligen tycker BB creamen är fin. Alla ögonprodukterna 10 av 10. Svamparna, bra, mjuka, lätta att använda. Suger inte in någon överdriven produkt.
Alltså generellt en fucking bra haul ifrån Gekos Ullared där vi testar. Så att jag ser fram emot att se vad ni tycker är allra bäst på Gekos. Låt oss slänga in en kommentar på vad ni har köpt som ni verkligen älskar. Och om ni inte har kikat på haulen än, spring och kika. Den är riktigt bra, vi köpte så mycket till huset så som jag tycker att ni ska titta på. Tack för att ni tittar idag. Så glöm inte bort att prenumerera, så syns vi förhoppningsvis igen på min kanal vid min nästa video. Puss och kram. Mwah!